Ja, mina sömnproblem, de började ju för 6 år sedan och det har ju påverkat mig mycket i vardagen, att man har svårt att koncentrera sig, man känner sig trött, lätt irriterad och ja, inte är den personen man var tidigare. Så det vi ser här uppe, det är hela din sömnperiod. Du har en lång, lång stund här när du ligger vaken innan sömnen inträder här borta. Hjärnfonden fick hela 15 miljoner kronor i år från Postkodlotteriets lottköpare. Det är en väldigt stor del av våra intäkter på ett år, så det är klart att det gör en väldigt stor skillnad. Typen av sömnproblem som det ser ut som att du har, finns det bra behandling för. Och det som har störst effektivitet är kognitiv beteendeterapi. Det är en slags träning egentligen för att lära sig sova. Det är väldigt vanligt med att folk sover dåligt. Och det här bidrar till att man mår sämre och det ökar risken i viss mån för vissa ohälsotillstånd på sikt. Det du kan pröva det är att inte lägga dig förrän du är riktigt trött och sömnig. Sömnforskningen är viktig därför att den påverkar många andra diagnoser som till exempel Alzheimer, Parkinson, stroke. Många olika områden som påverkas av sömnproblematik. Och det bidrar också till exempel depressioner och sådana saker. Så det är en väldigt viktig del av vår forskning.